Jag heter Tove Malmqvist och jobbar framförallt med hållbart byggande. Och jag är miljöforskare på KTH. Speciellt så har jag sysselsatt mig med att fundera över vad är en hållbar byggnad eller en hållbar stadsdel egentligen. Och då behöver vi metoder för att miljöbedöma byggnader. Till exempel livscykelanalyser som kan hjälpa oss att förstå vad är stort och smått under en byggnadslivscykel. För att bygga det här behöver vi ju lite olika ingredienser. Vissa av de här grejerna har ju kommit långt bort ifrån och transporterats. Och beroende på hur lång den där transporten är eller vilka bränslen som används så påverkar det miljön olika mycket. De behöver värme och de behöver ljus. Vi hoppas ju att våra hus ska användas länge naturligtvis. Det är bäst för miljön. Och här kan man säga att de här studierna vi har gjort av livscykelanalyser av nya flerbostadshus, de visar tydligt på att från att vi tidigare alltid har tänkt att det är liksom energianvändningen under de här 50-100 åren som är den stora miljöboven, så har vi kunnat se nu att det är själva produktionen av materialen här och byggandet som idag kan stå för mer än hälften av klimatpåverkan. Sett över en byggnadslivscykel på 50 år.